Återvinningsstationer kan du hitta lite varstans runt om i kommunen. Där ska du lämna dina tidningar och förpackningar. Du kan komma dit lite när som helst under dygnet. Det är alltid öppet. Det är nämligen ingen som jobbar där. Återvinningsstationerna sköts av en organisation som heter Förpacknings- och tidningsinsamlingen. Och det är de som ansvarar för att det du lämnar in återvinns. Ibland kan man se att folk har lämnat andra saker, grovsopor, på återvinningsstationen. Men det är fel, för som vi sa så ska ju bara saker hit om det är en tidning eller en förpackning. I Sundsvall finns det 3 återvinningscentraler som man får åka till för att lämna stora skräp, som en soffa, en cykel eller något sånt. Det är Mitt Sverige Vatten och Avfall som sköter de här och ser till att ditt sorterade avfall hamnar där det ska och att det som kan återvinnas faktiskt återvinns. På en återvinningscentral lämnar också farligt avfall som färg och olja och sånt, men också allting som innehåller elektronik. Du kan också lämna till återbruk. Det är superbra, för det betyder att saker som fortfarande är i bra skick kan säljas till någon annan och pengarna går till välgörenhet. På Kretsloppsparken finns det en återbruksbutik. Återvinningscentralerna är inte öppna hela tiden. Det kan vara en bra idé att kolla öppettiderna på vår hemsida, msva.se, innan du åker dit.